Nu ska jag bjuda på den här och det är kimchi fried rice. Det är en av mina favoriträtter och hela Koreas faktiskt. Och det är en superenkel rätt som går riktigt snabbt att laga, men framförallt är den fantastiskt god. I den här rätten så är det faktiskt hela tre sorters olika lök, där vitlök är en av dem. Nu älskar ju vi vitlök i Sverige nu för tiden, men när jag var liten, då brukar man säga att vitlök skulle man inte äta innan man skulle gå till skolan, det vill säga dagen innan. Men så är det som tur inte längre. Det här är riktigt god comfort food. Kimchi fried rice får man gärna äta med sked. Glöm inte att ta hål på gulan och rör runt ägget med riset, för det blir som en extra smarrig sås. Smaklig spis!